Den 2 februari 1969 rivstartar Vattenfalls kärnkraftbygge i Ringhals. Dagen innan har vattendomstolen gett klarsignal. Länge dröjer det inte innan grävskoporna är igång. Mest bråttom har man med bostäderna och andra servicebyggnader för mat och logi. Borrare och sprängare kommer till. Totalt måste enbart för första aggregatet och kylvattenvägarna 300 000 kubikmeter berg sprängas bort. Här laddar man för storsalvan som verkets dåvarande generaldirektör Erik Gravström högtidligt avfyrar. Ringhals ligger på västkusten 6 mil söder om Göteborg. Det blir Vattenfalls första stora kärnkraftstation, men Vattenfall bygger nu också en kärnkraftanläggning i Forsmark i Uppland. Enskild kraftindustri bygger också kärnkraftverk i Oskarshamn i Småland och Barsebäck i Skåne. I Sverige bygger vi kärnkraft eftersom vattenkraften snart är utbyggd. Många länder gör likadant för att möta konsumenternas anspråk. Bebyggelsen intill Ringhals är gles. Två fiskelägen, Videbergshamn och Bua, är närmaste grannar till kärnkraftverket. Här vid Ringhals udde byggs kraftverket. Ett kärnkraftverk måste ha god tillgång till vatten för att kyla aggregaten. Planskissen här och byggmodellen visar hur Ringhals första utbyggnad om två aggregat kommer att se ut. Reaktorerna blir av lättvattentyp. Det är det system vi i Sverige nu satsar på. Det finns i två varianter, kokarreaktorn och tryckvattenreaktorn. Båda förekommer i Ringhals. Kokarreaktorn för aggregat 1 ska levereras av ASEA-Atom. Tryckvattenreaktorn för aggregat 2 levereras av Westinghouse. I övriga byggnader ryms bland annat turbiner och kontrollutrustning. Arbetet med det första aggregatet är i full gång. Först spränger man sig 20 meter ner i bergen. Nu tar betongarbetena vid. En hel del mekanisk utrustning som armeringshöljena här måste gjutas in i betongen. Här gjuts själva bottenplattan för reaktorbyggnaden. Bygget har nu pågått i ungefär ett år. Här ska vi gjuta in nedblåsningsrör som ska avleda ångan om det skulle bli ett nödstopp. Nu har bygget pågått ungefär 1,5 år. Själva reaktorbyggnaden för aggregat 1 har hunnit en bra bit. Andra byggnaden är också på väg upp. Kärnkraftstationer byggs under mycket noggrann kontroll. Armeringen är kraftig, betongen av högsta kvalitet. Särskilt stor omsorg läggs ned på reaktorinneslutningen. Det är det här betongskalet. Det ska hålla tätt för ett haveri, det vill säga radioaktivt material ska inte kunna komma ut ur stationen.
Den här kupolen utgör locket till reaktorinneslutningen. Det är inte bara i Ringhals som man jobbar med bygget. I Vattenfalls kontor i Råcksta sitter planerare, projektledare och konstruktör. Ja, det första som vi väl egentligen får, det är alltså stationens huvuddata. Det vill säga hur stor den ska vara. Och ett läge som vi har att utgå ifrån. Och på detta läge så har vi då alltså att placera ut en anläggning. Och för att kunna göra det så behöver vi alltså då en huvudlayout. Och förutsättningen för den, det är alltså att vi känner till de styrande komponenternas storlek och inbördes beroende. Vi har ju den här rörgenomföringen genom panelen här som man också måste passa in här. Så att vi tänker oss ett ramverk här som täcker öppningen här som vi sen sätter på de här sprängpanelerna. Vad tror du om det? Nej, hör du, det går bra. Vad är, de där sprängpanelerna ska öppna ett visst tryck. Ska vi ta det som samma öppningstryck som i mellanväggen där för tryckutjämning? Ja, just det. Så 80 kilo. Ja, just det. Båt, har du mera ritningar på resten här nu som vi också kan ta? Jag tror det är det vi har som ligger här. Samma aggregattyp. I varje fall utensor nu för kommande anläggningar. Det här avståndet är ju bra även ur den synpunkten att man måste ha får inte ha en alltför trång arbetsplats under byggnadstiden. Vi måste ju ha åtkomlighet med kranar här runt om från så många sidor som möjligt för de här stora byggnadskropparna. Och det sammanfaller ju med det här önskemålet att det är det. Men vi märkte ju en annan sak också när vi jobbade ett tag, att vi var tvungna att lägga turbinbyggnaderna på det sättet som vi gjorde här på grund av utgående ledningars placering. Det blev helt låst, så att där hade vi inget val. Vi kan så kylvattenvägen och fick man dra tak på det här sättet och så in från gaveln här. Och tunneln är det här under och så in på den gaveln, så vi kan inte komma in på något annat sätt. En märkesdag i byggets historia. Reaktortanken till första aggregatet kommer till Videbergs hamn från Japan där den tillverkats. Man trimmar båten Lady Sophie i hamnen och bygger räls allt eftersom. Att frakta den 500 ton tunga och 20 meter långa reaktortanken upp till stationen en kilometer därifrån blir ett hårt jobb. Tanken är förresten det största styckegods som transporterats i Sverige. Efter en vecka är tanken framme och ska isoleras innan den lyfts in i stationen. Mitt i reaktorbyggnaden ska tanken sitta. Och det är inne i denna som vattnet ska hettas upp till ånga. Bränslet i uran och värmet frigörs när uranatomerna klyvs. Nu har tanken isolerats och ska lyftas in på sin plats i stationen. Vi har sparat ett hål i väggen för att tanken ska in. Efteråt gjuts väggen igen för gott. Att få tanken på plats är ett precisionsjobb som kräver tålamod och gott handlag. Ett kärnkraftverk kan tyckas innehålla många komplicerade anordningar. Men bortser man från bränslet och sättet att värma vatten så fungerar det på samma sätt som andra värmekraftverk. I kokarreaktorn är principen denna. Vattnet i reaktortanken upphettas till ånga och leds direkt till turbinerna. Turbinhjulen och generatorerna börjar då att snurra. På så sätt bildas elkraft. I det andra aggregatet i tryckvattenreaktorn är principen denna. Här hettas vattnet upp, men under så högt tryck att det inte kokar. Istället leds det till en värmeväxlare och först där bildas ångan. Denna ånga leds till turbinerna på samma sätt som tidigare. Reaktorbyggnaden för det andra aggregatet i Ringhals har nu full höjd. Byggnaden har samma funktion som den reaktorinneslutning som vi såg på aggregat 1.
För att få den tät och trycksäker har man gjort den rund. Byggarna på aggregat nummer 2 är inne i en intensiv och spännande period när man glidformgjuter det yttre skalet på den 50 meter höga byggnaden. Ett jobb som tar 21 dygns oavbrutet arbete. Arbetssättet innebär också världspremiär för en helt ny metod som experimenterats ut i Ringhals. Betongen pumpas genom rörledningar som stegvis förlängs 1,5 meter i taget upp till en fast monterad rörledning i glidformen. Från slussar på ledningen tappas sedan betongen direkt i formen. Att bygga kärnkraftverk är naturligtvis också planering och samordning av hundratals olika entreprenörer och avdelningars arbete. Sammanträden blir det i massor och här ska vi lyssna på projektgruppen. Det vi ser framför oss här nu, det är ju, det pågår ju gjutning av valvet på 114. Och det räknar vi väl med idag att vi ska klara av gjutningen före semester. För ettans del så är ju tidplanen bra för närvarande. De här 8 veckorna som vi hade i negativt glapp tidigare, de har nu Asea-Atom arbetat in och vi ligger bra till. Men det man har ju en känsla av att just den här tidspressen gör att man i många stycken klipper till allt för snabbt i sådana här saker. Jag tror att du tyvärr har rätt. Det är väl så att när man nu är igång med sprängningsjobben här och har startat i så stor utsträckning som man har gjort på aggregat 3, så vill man ju ha rena ytor att gå fram på. Det är klart att de är ju intresserade av det, så ska man bromsa det här så får man nog vara väldigt kvick i vändningarna. Och det var väl motivet just att det skulle vara så sargad att det inte var mycket vackert kvar, men onekligen så är det någonting att pröva. Ja, just det. Så att man inte städar upp någonting som egentligen inte behöver städas utan som man kan ha. Ja, det är fullt problem. Dags för en ny stortransport. 3 värmeväxlare för aggregat nummer 2 har kommit från Florida och ska nu upp till bygget. Det är dessa som värmen från reaktorsystemet förs över till vattnet i turbinsystemet, så att det börjar koka. Det är så här värmeväxlarna ska sitta. Här är en av värmeväxlarna på väg att lyftas in i reaktorbyggnaden, vikt 311 ton. Från havet tas vattnet som ska kyla turbinerna och det leds i en kanal fram till stationen. För kylningen av de båda första aggregaten i Ringhals krävs 80 000 liter per sekund. Eller lika mycket vatten som flyter i lagan. Ringhals är i det här skedet Nordens största byggarbetsplats med över 2000 anläggare. ...65 entreprenörer arbetar här och 12 olika nationer finns representerade. Täällä on 300 suomalaiset suunnilleen työt. Ringhals. On mitä viettää ja per kaffikut tekkana per päästä. In principe goed gegaan. Maar ze hebben moeilijkheden gehad met transport over het water. Ja, dat is namens het godin. Ingen annan industri i världen är så omgärdad av säkerhetsbestämmelser som kärnkraftanläggningarna. Omvärlden är skyddad från strålning av olika barriärer. Först är det betongen i själva kärnkraftbyggnadens väggar. Sen kommer reaktorinneslutningen av stål och betong.
så kommer strålskärmen av betong cirka en meter tjock. Därefter kommer reaktortanken med sitt specialstål mellan 12 och 20 cm tjockt. Inne i reaktortanken sitter bränslestavarna. Varje stav är ett metallrör som innehåller urankutsarna. Denna bränslekapsling är den innersta säkerhetsbarriären. Viktigt är att veta att en reaktor aldrig kan bli en bomb. Det är inte rätt sorts uranbränsle i ett kärnkraftverk för att en sådan explosion ska kunna inträffa. Elektrikerna har trätt till. En del driftsfolk också. Tusentals kablar dras, ledningar kopplas. Intresset för kärnkraftbygget är stort i massmedia, bland turister och befolkning. Ibland hälsar också regeringsmedlemmar på, generaldirektör Jonas Norrby som visar. Men människorna, vad tycker de om att bo i närheten av kärnkraftverk? Annie och Ivar Johansson i Biskopshagen är grannar till bygget. Ja, det är inte farligt det jag har. Det var rätt så bra. Vi hade inte haft ont och det. Det var rätt så bra. Ja, nu har vi lärt ont av det. Vi är ges i framtiden. Men då är vi ju inte här. Ni ska flytta? Ja, vi har ju 3 års. Eller 2,5 år rättare sagt på oss. Så vi får vara kvar här sen får vi flytta ifrån för det är Vattenfall detta vi står på nu. Eller Ringhals eller vad så kallar. Ni har barn som jobbar där? Jaha, jag har en i smedjan. En på lönekontoret och en kör på transporten kallar de det, alltså han kör bud. Säger de om det här att inte få bo kvar? Ja, de frågar inte. Alltså ungdomarna är aldrig farligt med för att de vill ju ifrån jordbruket. De vill inte veta vad det är. Det blir sådana tider nu så de vill helst ha ett arbete. I och med vi har barn som jobbar där nere och så är vi ständigt i kontakt med dem. Gubbarna där nere, de kommer hit och vi är där nere, jag har själv jobbat där. Vi tycker ju att det var bra på ett vis att när vi kom industrier hit så att de fick lite att göra. Det var ju mycket arbetslösa och många på bygget som behövde arbete också. Och sen tänkte ingen så långt vad det var för industri som skulle komma, det kom ju tanken sen. Produktionen av elkraft i Ringhals ska börja 1974. De två första aggregaten ska tillsammans ge lika stor effekt som alla vattenkraftverk i Stora Luleälv. Nu har man också börjat på ett tredje aggregat. Ett fjärde är också på gång.